Se on Espe. Oi, oi, oi. Se voi. Ai, oo se ku fin. Kom nyt ei! Du koser deg nå, hæ? Kurkål barnslig. Ja. Happy New Year! Ja, godt nytt år! Du hører vel det? Oj, väldigt fin. Ja, laga själv näs. Ja, vi gör det. Ja, ja, ja. Jag slipper att tippa. Plus är det fyllt i bilen min. På sida där. Fy på, det går fort. Trekk deg fort unna. Spring, spring! Vad vackert! Spring! 25 skudd, varsågod! Christian, kom hit! Godt nytt år! Ja, fine greier! Godt nytt år, ha det sammen! Ja. Pinnerakett fra 2007. Vær så god. Fyr på, mamma. Vakkert. Der kommer pinne. Ta imot pinnen. Satan.